Ja, det är morötter, det är Norway-morötter som växer på Själlands Bjär. Ja. Ja. Och de är... Tammargård, de är ekologiska givetvis, ja. Ja. Vi har bara det. Ja. Inget annat har vi inte. Vi har hört på med Eko här sedan 87. Ja. Ja. Mm. Det är ju det som gäller. Och det här är de ni inte kan sälja då i... Ja, krokiga, ruttna, spruckna. Vi tar ju även ut morötter, skär fodmorötter rena. Ja. Säljer till livsmedelsindustri. Det är en, vi har en kund. Ja. Och det, sen det här är det som inte duger i en sträck. Mm. Det passar bra till höns och tjurar och så. Ja, ja. Precis. Våra höns blir jättelyckliga över det. Ja, just det. Ja.